Hej, jag heter Lasse och är verksam inom Hisinge Bil. Vi är sedan april 2011 återförsäljare för Isuzu Pickuper, ett känt japanskt märke med mycket hög kvalitet. Vi säljer, köper och byter även begagnade bilar av olika märken med varudeklaration och MRF-garanti. Vår styrka är att vi är en så kallad fullserviceanläggning, det vill säga vi gör allt för dig och din bil. Ni är varmt välkomna hit. Kan du laga dig? Givetvis. Hej och välkommen till Hisinge Bilglas. Robin heter jag. Här har jag hand om allt inom bilglas. Jag byter vindrutor och jag lagar stenskott. Jag har hand om försäkringsskador och jag jobbar även med aquacontrol.